5-2, en trebackslinje. Och skapar faktiskt en hel del. Men ska komma större, eller? Då finns det kontringar tillbaka. Liksom. Då svarar AIK på det i sin tur. Och det är så jag tycker en väldigt intressant match. Mm. Håller du med? Du hoppar in här precis i analysen. Håller du med? Intressant match tycker jag. Ja, väldigt intressant. Jag tycker att vad vi gör, det är en stor skillnad på oss nu på bortaplan tidigare. Vi känner att Norrköping har ju spelet, det måste jag ge dem. Men vi är väldigt intelligenta i att stänga ytor tycker jag. Sen självklart att om man har bollen tillräckligt många gånger, det är klart att det kommer uppstå några chanser. Men vi minskar på deras chanser och som du sa Fjällström, att när det kommer till kontringar då är vi vassa. Det känns som att Sjölund är, tycker jag, lite grann nyckel i Norrköpings anfallsspel. Och ni plockar bort honom rätt bra i första halvlek. Norrköping har lite grann Elfsborg-mentalitet. De försöker såra mosarna centralt. Och det tycker jag att vi bjuder det bra. Sen försöker de ju rotera med Sjölund och den andra mittfältaren. Men så länge man har blicken bakom hela tiden och snackar lite grann så kan man alltid skärma. Och sen så... Det är klart att det är väldigt tufft att stå i försvarsspel och sen ska du också kontra på det. Så att, men jag tycker att rent fysiskt så tycker jag också att vi är bra. Vi byggde upp en liten duell här innan mellan dig och Kujovic och man får väl säga att du tog hem den. Hur kändes det för egen del? Det känns skönt att kunna göra mål och att det leder till 3 poäng. Som jag sa tidigare också, att när man gjorde mål mot Helsingborg, det är klart att det var fint mål. Men den känslan efteråt att vi förlorar, det är ingen skön känsla. Men idag så vet man också att det blir 3 poäng. Så, att, så länge ens mål räknar att det blir 3 poäng med det, så klart då är det inga problem. Ibland skulle jag velat att vi hade, typ, kom fram lite bara så här. Hade flera såna här specialkameror. Så vi liksom kunde följa duellerna som är innan duellerna. För det blir ju rätt mycket. Bovikländer är mycket, går på kropp. Andreas Johansson är mycket, går på kropp. Och ni måste klara av att frigöra och göra det fritt. Till exempel som du gjorde vid ditt mål. Kan du resonera? Hur funkar den där matchen i matchen när inte bollen är där? Nej, men det handlar om att går man bara på bollen så får man lätt en knuff och då tappar man balansen. Mm. Så det gäller ibland kanske att gå in på deras kropp först, koncentrera sig på det och sen bollen kommer ändå komma. Så att en liten blick på bollen vart den ska hamna, sen kan man koncentrera sig bara på motståndarna och sen bollen igen. Så att annars så... Här har vi ju precis en sån duell. Mm. Bovikländer och du krokar ihop, whoops, lite kramkalas och så sedan tar sig ifrån. Precis, så att... Koncentrerar man bara på bollen så då är det lätt att man tappar balansen och så är det ju. Med rutin så måste man kunna göra de här sakerna. Det man också slås av, det är ju samspelet mellan dig och inte minst Ofori och Bangura. Kan du utveckla det lite grann? Det känns som att ni hittar varandra väldigt, väldigt bra. Nej, i början så när jag och Bangura spelade tillsammans så sa folk att vi var för lika i våra spelsätt. Vilket jag kan hålla med, men vi har nu hittat balansen mellan att om en går ner så en håller sig där uppe och tvärtom. Och jag tycker att för varje match som går med Bangura så blir det lättare att spela mål både defensiv och offensivt. Den här segern innebär ju att ni slår in i guldstriden på allvar. Vad är dina tankar inför det? Det man pratar om guld och guld. Det guld är något man får i november. Och jag tycker inte vi ska koncentrera oss på det utan jag tycker vi ska kolla på nästa match. För att man tittar så mycket på framtiden, man glömmer vad man ska göra här och nu. Så att, jag tycker inte vi ska koncentrera oss på det utan fortfarande så... Jag vet inte nu hur det gick med Göteborg men... Djurgården är före oss, Göteborg är före oss, det är många lag som är före oss. Så att, jag tycker att vi ska koncentrera oss på närmaste match istället. Du, 10 augusti, vad händer då? Då det smäller. Alla vet att det smäller, hela Stockholm kommer att smälla. Så att, och det smäller ju extra nu när båda lagen är i toppen. Så att, det är inte bara derby utan det är mycket mer än så. Säljer ni slut på Friends? Jag tror efter den här matchen så tror jag det. Stort grattis till den här segern. Både 9:e, rätt god match. Malmö FF i Göteborg. Mm-hmm. Dagen efter. Det är liksom Super Sunday, Super Monday. Exakt. På varandra. Exakt. Men du ska lira lite Europa League innan dess. Ja, precis. Och, jag vet att folk säger att det är omöjligt. Men som sagt, vi ska nog koncentrera oss bara på att försöka göra 2-0. Även om det inte är superlätt. Men om vi gör 2-0 så blir det en helt annan mental match. För att då vet de också grekerna att de är bara ett mål ifrån att åka ut. Så att, försöka göra 2-0 utan att stressa i början. Sen så får vi se hur långt det går. Svåra men rätt roliga uppgifter i alla fall.
Är det, tack så jättemycket. Är det Saletros sång som väntar nu igen? Ja, Saletros gjorde det bra. Noah har gjort det bra, exakt. Och Nisse har gjort det bra. Så att får se. Nisse var senast. Så att vi, men Saletros och Noah har gjort det väldigt bra faktiskt. Se lite dans framför mig också. Kan du banta så att vi får se då Stockholms derby så att kanske du kan visa upp någonting? Ja, kanske AIK-play gör det. Gör så. Bra. Tack så jättemycket och grattis, hörru. Grattis.